Presens grundform. Avgår. Avgår. Tåget avgår exakt enligt tidtabell. Tåget avgår exakt enligt tidtabell. Pretritum. Avgick. Avgick. Vilken tid avgick bussen? Vilken tid avgick bussen? Supinum. Har eller hade avgått? Faktum är att jag önskar att jag hade avgått då. Är att jag önskar att jag hade avgått då. Infinitiv, verbets grundform. Att avgå. Att avgå. Båda hade lovat avgå. Ingen gjorde det. Båda hade lovat avgå. Ingen gjorde det. Imperativ Avgå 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 nu Avgå nu.